man ska åka här. Är ni redo? Pappa? Helpackad. Full of kör. Jag beställer någon liten gryta. Vi smakar väl. Jag kom på det att jag har inte ätit en... Jag har inte ätit en flygplan. Igår. Tre, jag har inte ätit på 4 timmar. Nas. Jag var jättehungrig morse när jag var där. Men går man över en tid som man är hungrig, så slutar man typ vara hungrig. Men kroppen ställer inte på typ att dö. I don't know. Jag lyckades inte hålla mig vaken här än. Så nu... Jag har förstört allt. Jag somnade och så vaknade jag klockan 3-5. Man är skolan! Kaos här. Sov alldeles för länge. Jag hade tänkt att jag skulle gå upp vid 9. Men ja, av någon anledning så var jag jävligt trött. Så konstigt. Men om en timme så är jag fri. Jag övade hela dagen igår på att beställa kaffe. Det finns ett kafé precis på andra sidan gatan. Så det första jag ska göra när jag går ut, det är att beställa kaffe. Får vi se det. Annyeonghaseyo. Kopi hana chiseyo. Kamsahamnida. Tycker ni? Tycker ni det låter... låter det som att jag är en riktig korean? Nej, det blir nog skitbra. Jag ska försöka som sagt få lite ordning på det här. Så jävla tråkigt. Diska måste jag också. Måste man städa ett Airbnb när man är klar? Eller gör de det åt den? Kanske för sig inte behöver städa.
Nu är det 13 minuter kvar innan jag får gå ut. Känns lite sorgligt. Men det har gått jävligt fort måste jag ändå säga. Nu är allting färdigpackat och klart. Och jag har städat. Jag vet som sagt inte om man ska städa ett Airbnb eller inte. Men nu gjorde jag det. Det är väl trevligt vad de tänker. Som sagt, direkt till kaféet och köpa kaffe. Och jävlar, min hållning ser ut som jag vet inte vad. Jaja. Hej då lägenheten. You've been good. Det ska bli jävligt skönt att lämna. Så, nu säger vi hej då. Hej då. Jag hoppas jag har fått med allting nu. Åh, spännande. Nu börjar jag sen. Frågan är hur fan jag ska få med alla de här jävla väskorna. Ah, ja, det löser sig. Jag får liksom slänga in. Oj! Gosigt. Här ska jag alltså bo. Och lite kök. Kan man laga lite mat. Här ska min rumskamrat sova. Eller ska jag sova där? Jag vet inte, jag har inte bestämt mig. Kolla vad som finns här. Och jävlar. Var den automatisk? Varför kändes det som att det var automatisk? Oj då. Det är liksom väldigt mycket hus här runt omkring. Men jag bor ju på 11:e våningen också. Wow! High tech! Nej tjej, gud nu kan jag ta av den här. Oh. Gud jag är inte van vid att ha på mig munskydd. Och det är jävla varm om ansiktet. Ska vi ta in resväskorna? Okej, jag sätter er här. Det är skitbra. Jävla mycket skit. Som ett hotell. Det är ju för sig ett hotell också. Här ska jag alltså bo i ett års tid. Ha! Ska vi se om det finns något. Så det är rätt lite space för. Hur ska man plats med alla grejer? Liksom världens största skolhylla. Men inte så stort. Anna. Undrar får man ta upp. Det var bara en luring. Eller? Nej. Många som prickar på vägen. En stort skåp.
kylskåp i ett annat skåp. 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 Men nu måste vi dela upp det här. Mer skåp. Skåp. Okej, det kanske är skåp. Fast han kanske måste ha porslin och sånt. Ska man köpa eget porslin? Nej, här fanns det lite porslin. Kan jag äta nudlar en gång, typ. Oj, kanske inte ska förstöra den. Jag kan inte bestämma mig vilken säng jag ska ha. Jag pratar på lite grann. Det blir fantastiskt, jag som inte tog med min steamer. Sen får det vara, det får vara det här för den här vloggen. Vi ses nästa gång, då är jag på upptäcktsfärd. Nu är i alla fall, nu har mitt äventyr börjat. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det.